girls and welcome back to my channel. Idag tänkte jag göra en stor lumene haul. Jag tror man säger lumene, jag vet att det är många som säger lumene, men jag tänker att jag försöker komma på vad de säger i reklamen, men de säger nog lumene, tror det. Det är i alla fall ett finskt företag, kosmetiska företag, och jag älskar deras produkter och jag tänkte visa en stor haul och så tänkte jag även visa massa favoriter jag har fått. Jag har idag använt mig utav 2 stycken foundations. Och det här är deras Nude Perfection Fluid Foundation och jag har i färgen 1 Classic Beige och i 2 Soft Honey. Och de här har jag blandat ihop för att jag har blivit lite solbränd, så att den var för ljus och den var lite för mörk, så att jag behövde blanda de här. De här har ett, jag ska säga, en lätt täckning och den är väldigt väldigt flytande foundation. Och med de här har jag även blandat ihop denna. Blandat ihop med denna, den är från också Lumene självklart. Det är Skin Tone Perfector och den är 10 Honey Glow. Den här är en väldigt orangeig, guldig kräm skulle jag säga. I början bara, shit, vad ska jag göra med denna? Men blanda ihop de här med de här foundationerna så får du ett sånt fint glow i hela ansiktet, alltså. Den här säljs enbart på Åhléns på sommaren, så spring och köp den, för att den är, jag älskar denna just nu och använder den hela tiden till att just blanda ihop med min foundation för att få ett glow, mer fräschare glow, för den är lite bronzig sådär. Så yes, denna älskar jag och de här 2 foundationerna som blir mina nya favoriter är så pass, de är ganska lätttäckande, inte lika tjocka, väldigt rinniga konsistensen, plus att de inte kakar sig och ja, jag älskar dem. Sen har jag mer foundations. Jag försöker hitta lite nya foundations och vidare och det här är ju helt perfekt. Då har vi 2 stycken Matte Control Oil Free och så en i klassisk beige och 2:an i soft honey, så att jag har liksom i samma färger. Och det här är en full coverage. Och det här är en mattifierande foundation och jag har inte provat de här än, men jag är väldigt exalterad till att göra det för att jag har fått väldigt oljehy det senaste, så att jag skulle verkligen behöva använda den här egentligen mer än den lätta, men jag gillar mer lätttäckande än fulltäckande foundation, så därför har jag använt den lätttäckande mycket mer. Så att det här har jag inte provat än, men yes, de ser ut så här och kommer i en tub. Så ja. Sedan har vi 2 till stycken foundations och det här är Longwear Blur Foundation och den Classic Beige och Soft Honey som innan. Det här är en medium coverage, alltså ett medium täckande, så det här är lite mer min smak. Samt den lätta varianten i glasflaska, för det är mer, alltså jag gillar inte att ha så täckande. Men jag ska prova den matta för att jag känner att jag behöver det, för att det, jag blir lätt oljig och glansig det senaste. Men yes, den här, och de har jag inte heller provat, jag hinner liksom inte prova alla just nu, men yes, I'm so excited to try this one. Sedan har jag en eyeshadow primer och den här vet jag att många har pratat om, eller jag har ju faktiskt en sån här sen innan. Och jag kan faktiskt säga att jag är inte jätteimponerad av denna primern, fast det här ser ut att vara en annan primer. Då återkommer jag, för att jag har inte provat annan, men den andra gamla primern jag hade så tycker jag inte jag var jätteimponerad av den. Men den här är någon annan, ser det ut att vara. Jag återkommer helt enkelt när jag har provat denna. Sedan har vi en ny favorit här i en liten blå förpackning och den är en Beauty Base Under Eye Concealer. Och det ser ut som en liten primer-variant så här. En helt vanlig liten spetsig applikator som man bara trycker ut sin concealer. Det här är i alla fall färgad och den är lite mer rosa tonad, så sätter man under ögonen och ja, alltså jag gillar den svin mycket. Jag har ju problem att hitta concealer, men den här svinbra. Sedan har jag 3 stycken primers för att jag älskar primers och I need to try this one. Först då har vi Moisturizing Illuminating Primer och det ska vara en återfuktande primer som ger lite glow i ansiktet. Och det här är Too Normal to Dry Skin och de är ganska små i förpack, alltså smala, det är 20 ml i dem, så att det räcker, alltså en primer räcker ju väldigt väldigt länge. Så den här kommer jag använda nu i sommar för att få lite mer glow. Sedan har vi en CC Color Correcting and Blur Primer, jag tror att den kommer typ passa bra till deras CC Cream och det är för alla hudtyper. Det står att den ska jämna ut hudtonen helt enkelt, så jag antar att den är lite färgad. Jag har inte provat denna än. Ja, den är lite färgad, så ja. Sen en primer som jag är helt kär i och det är deras Beauty Base Mattifying and Pore Minimizing Primer. And den är too oily to combinating skin, so I have oily skin, as you can see. So I just love this one. Den här mattar verkligen i ansiktet jättemycket och håller sminket på plats hela dagen.
Sedan har vi en Glance Control Cream Gel. Så det är liksom en, ja, en gel typ. Oj, nu tappar jag locket här. Som man ska smeta på för att hålla glansen iväg. Det är också, ja, ja, ni fattar helt enkelt hoppningsvis. Sen har vi denna Lumene Bright Now Blur Line and Pore Minimizer. Den ska dra ihop porer och jämna ut ojämnheter i ansiktet. Och denna, vi ska se här nu vad den heter. Bright Now heter nog hela, Bright Now heter denna serien och den är väldigt omtalad, så jag är jätteexalterad på att prova detta. Sen har vi 4 stycken av deras Gel Effects nagellack. Och de är, jag ska försöka hålla i dem så att ni ser färgerna. Det är lite rosa, lite mer rosa, lite orange och en hallonröd. Och den hallonröda är min absoluta favorit. Jag älskar hallonröd, eller hallonrosa. Detta ska vara som en gel-effekt. Så att typ efter 2 lager ska det vara ungefär som att du har varit på salong och gjort dem. Så att jag har inte provat dem här heller, jag har inte provat någonting. Men jag ska göra recension senare om allting. Så jag är jätteexalterad på dem. Och de finns att köpa på Åhléns. Sedan har jag deras, ska vi se här, Raspberry Miracle Lip Perfecting Balm. Och jag har i One Full of Light och Two Scents of Garden. Och jag har, nej, Three Scents of Garden, och jag har den rosa på läpparna idag. De ger inte så jättemycket färg och jag gillar inte läppglans annars. Men det här är mer som ett läppglans, nej det är liksom inget, det är inget läppglans, det är mer som en, det känns som en läppglansbörjan, men det är mer som en läppbalsam ungefär. Så att de här gillar jättemycket även om de inte är så mycket färg. Men de ger lite så här skimmer och yes, I'm gonna use this one a lot in the summer. Sist men inte minst är en av mina absolut nya favoriter. Och det är Lumines Highlighter i Warm Natural Glow. Och det är den jag har på mina kindben och sånt idag. Den ser ut så här och ja, alltså, nu måste jag blåsa för bort lite här, men shit, vad fin denna är. Den här finns enbart på Åhléns att köpa under sommaren. Likadant som den här, som jag visade i början, deras Skin Tone Perfector. Och jag tycker att ni ska absolut få tag i de produkterna, för att de här två är helt underbara och verkligen så här perfekta för att få glowy ansikte under sommaren. Och yes, jag kan inte bli nöjdare. Så, är ni intresserade av produkter från Lumene så har de ju hemsida. Men produkterna finns att köpa på Åhléns, Lindex, Kix, typ det. Och de har lite så här specialerbjudande på Åhléns och sånt, och sagt att en del bara säljs därvid. Så jag tycker att nu, ni borde gå dit och kolla. Om jag skulle rekommendera 3 grejer så är det absolut dessa 3 som ni måste ha typ. Deras highlighter, deras new perfection fluid foundation och deras skin tone perfector. So go and check them out. Det där var allt för mig, hoppas ni tyckte om denna videon, så ses vi i nästa. I love you, bye bye.